Alla glada. Hoppas allting är bra med er och att ni har haft en jättebra dag. Ja. Själv så har jag varit ute, som ni har sett. Och nu har jag kommit in. Min bästa tjej kom och sovit hem. Och min syster och hennes son åkt hem. Så nu har jag lagt min lille man i sängen. Och min dotter kollar på film. Fast de skriker nu som vi har. Jag hade tänkt att prata om idag det här med grupptryck. Att det finns väldigt, väldigt mycket grupptryck här ute i världen eller runt om oss själva varje dag. Och att det är lätt att följa med ett grupptryck för att man inte vill vara utanför. Vilket är väldigt dåligt fast man gör det ändå. Det finns många, många olika former av grupptryck. Ibland kan det vara mot mobbing eller att man ska dricka eller man ska röka eller ja, så att andra känner sig utanför. Men de som står emot det här grupptrycket och går sin egen väg, det är de som är starka. Och de som hjälper de som har blivit svaga på grund av att det finns människor där som inte är snälla, de borde man höja upp. Man borde tänka på vad man själv vill vara innan man följer med något grupptryck. Man ska ju kunna stå för sina handlingar man gör. Och ibland så tänker man inte innan man gör handlingarna tyvärr. Vi människor fungerar inte alltid så. Utan man gör en handling och så ångrar man sen det sen. Det är också väldigt lätt i att hamna, nu pratar jag om lite högre ålder. Kanske ja, 16 uppåt kanske. Ja, det kan säkert vara yngre med. När man börjar dricka i väldigt tidig ålder. Och man hamnar i fel umgänge. Man kanske umgås med folk som dricker väldigt mycket. Tar droger. Eller håller på med annan kriminalitet. Och då tänker man ju så här. Ja men jag är säker för att jag håller inte på med någonting. Jag bara umgås med dem. Men saken är den att folk har ögon och öron. Och många kan faktiskt reagera på att shit, den tjejen och den killen borde fan om man inte var i det umgänget. Det är inte bra för den personen. Och så kan de ringa till socialen och säga till att jag tycker att ja, vi hittar på ett namn att Emma umgås med fel folk och att ni borde göra någonting åt det. Och då kan man bli kallad på möte och det kan ibland går till och med så illa att man får byta familj, ha en fosterfamilj. Kommer snart tillbaka. Ja, ursäkta, min dotter blev sur för att hon inte fick äta sockerbitar innan hon skulle gå och lägga sig. Ja, det kan gå väldigt långt. Eller att föräldrarna börjar bli jätteoroliga för att personer förändras. När de är en speciell människa. Vilket många föräldrar skyller på att du får inte vara med den personen för att hon gör det annorlunda. Men saken är att man kan inte bli någon annan än den man är. Och man står alltid på sina egna handlingar. Man kan inte skylla sina handlingar på någon annan. Och det jag vill komma fram till också är att är du med fel människor vid fel tillfälle, även om du inte har gjort någonting, så är du med, alltså du är medskyldig till det som händer. Och låt inte det gå så långt. Var inte på fel, alltså med fel folk på fel plats. För att man blir medbrottsling till det som händer. Och jag ser absolut, alltså det låter ju dumt, men jag ser inte ner på dem som håller på med droger så länge de inte drar in i mig i det. Eller tvingar mig till att göra det. Samma sak med alkohol. För de gör sina val. Man kan alltid försöka få folk på rätt väg, men vill inte de så går inte det. Utan att, som sagt, man väljer själv vilken människa man vill bli och var man vill stå. Och när jag var yngre så hade jag också fel, alltså jag umgicks med fel folk i många fall. Jag lärde mig väldigt tidigt att man får stå för sina handlingar. Det kan ju också vara därför att jag inte dricker speciellt mycket alkohol. Jag har aldrig rört en drog hela mitt liv på grund av att man får se mycket och höra mycket och det gör nog att man blir väldigt anti.
Jag vet inte riktigt vad jag vill ha ut i detta samtalet, men tänk på vad ni gör och vilka ni är med. För det som kan hända, det är inte värt det. Inte om du är en bra tjej eller en bra kille. Det är inte värt att åka från familjen. Eller att till och med kanske ungdomsfängelse. Det är inte värt att börja droga. Det är inte värt att supa alltid. Det finns så mycket mer som är värt så mycket mer i denna världen. Och många tycker kanske att min mamma och pappa förbjuder mig för allt. Jag får aldrig testa någonting. Alltså typ gå ut senare på kvällen. Eller de ger mig utegångsförbud och jag hatar dem. Allt. Men jag vet själv att när man är i den åldern, det enda man ser det är vad man själv vill göra. Men klart som fan jag ska vara med de killarna. Eller vara med de tjejerna och skitsnälla. Och de skulle aldrig göra mig illa eller någonting. Det handlar inte om det, utan det handlar om att när man är utifrån, då ser man situationen på ett annat sätt än vad man själv gör när man är i den. De kan se att shit, alltså detta kommer inte gå bra, det kommer gå fel. Och den enda personen frågar sig är att min mamma och pappa, de hatar mig och de vill förbjuda mig för allt. Men det är det inte. Det har jag fått lära mig. Jag har varit arg med min mamma och pappa många gånger när de har sagt till mig att jag inte får göra det, jag får inte göra det, jag får inte göra det. Men det finns en anledning till att föräldrar är som de är. Och man ska faktiskt vara glad i vissa fall att man har sina föräldrar. För att ibland så kan de hindra en från att göra något jäkligt dumt. Eller att man ska vara glad. Helt enkelt uppskatta föräldrarna som finns runt omkring en. Och kan man inte uppskatta sina föräldrar så hoppas jag att ni har någon kompis runt omkring som säger till er liksom shit, kolla vad fan som håller på att hända nu. Eller någonting. Inte för någon av er där ute kanske håller på med något dumt eller är dumt umgänge, men det är bra att tänka på. Att tänk på vad ni gör innan ni gör det, för att det finns ingen annan än ni som kan ta konsekvenserna. Och tyvärr får oftast föräldrarna också ta mycket av konsekvenserna för det man själv ställer till med. Och det tycker inte jag alltid är rätt, för det är inte föräldrarna som gjort fel, utan det är en själv. Så tänk på, det går inte att skylla på någon annan för det man har gjort. För är man med och har varit delaktig i det, då kvittar det.